vinn eller försvinn för Brynäs. Djurgården har nattmangningen på Hovet i minnet och vinner de idag så är de klara för kvartsfinal. Marksson är i mål! Mark Anthony Sanelli! 1-0 Brynäs! Ström och så blir den spelare liggande. Alsen har flera Djurgårdsspelare på sig. Ska vi se, längst ner i bild. Längst ner i bild. Ja visst, jätteful tackling, huvudtackling. Men någon utvisning är alltså inte på tapeten i det här läget. Thoresen får tag i den här pucken. Här kommer Thoresen, här är Matt Anderson med ett jätteläge för Djurgården. Mycket fint spelat där av Thoresen. Västerholm. Ja, här kommer Nick Johnson och Västerholm. Och vilket mål! Vilket mål för Brynäs. Det är 2-0. Och här går det fort för Sörensen. Och här har vi en ny situation. De är alltså passerar blå nu. Först en hög klubba och sen... Han ger igen Thoresen. Han får en hög klubba i ansiktet, Thoresen. Sen ger han igen en vänster jabb. Han får en femma för det där, Patrik Thoresen. Nancy Salmer. Nick Johnson. Så bränger skott fram för kassen. Skottet kommer. Skott till mål! Då är måltorkan över för Greg Scott. Spelar till Brodin och det kan bli kostsamt, men här kommer ett jättebra friläge för Terry Broadhurst. Räddning Armalis. Marcus Ljung. Sörensen tar sig in och så spelar han och så kommer reduceringen. Det är Brodin som gör 1-3. Djurgården är på tavlan. Sista chanserna i den här perioden. Ja, det kommer fler. Här kommer Ljung och här kommer inte en reducering. Vilket läge det blev för Brodin. Precis samma läge fick han ju när han gjorde första reduceringen. Ja, så just man fick fel träff där. Ja, 3-1-ledningen för det sista. Hur ska ni förvalta det här? Vi måste försöka fortsätta hålla pucken genom laget eller göra det bättre än vad vi gjorde i slutet av andra. Och försöka spela i anfallszon så mycket som möjligt. Det är Rundström som letar lägen. Brodecki gör jobbet bra. Marcus Ljung, ja vilka dragningar, Marcus Ljung skjuter! Sandström klarar igen. Ja, där fick Djurgården till en lucka i det här Brynäs försvaret som har varit väldigt bra. Med mål! Det är 2-3, det är Henrik Eriksson som skjuter utifrån. Och med 6,5 minut kvar så kommer reduceringen, den kommer från nästan ingenstans. De har haft superbra chanser i Djurgården, men det här var nästan ingen målchans. Här kommer en 3-2 för Brynäs istället med Patrik Westerholm. Och med Manberg! Ett jätteläge för Brynäs att avgöra matchen. Arja i offensiv zon tidigare när Alvarez blev av med klubban och borde ha fått en utgivning med sig. Tyckte de då? Henrik Eriksson är här. Och här är press. Och här är Weidemo igen. Och Alén. Och Falk som skjuter. Vi ser här. Och utvisning för Djurgården. Ja. Och Djurgården har Brynäs har ett jätteläge att avgöra matchen. Skulle de inte göra det så är väldigt mycket avgjort ändå. Om 2 minuter går här. Sen är det mål! Nu är det chansen naturligtvis minimal att det här ska lyckas. Men det är 2 kvar här. Det kommer Pontus Westerholm och det är över. Hans, vad känner du? Vad är anledningen till att ni tappar den här matchen? Ja, de gör ju fler mål än oss. Vi får inte in puckarna sista perioden. Jag tycker vi jobbar på ett riktigt bra sätt, även delar av andra. Så att målskyttet, vi är ju nära. Men inte tillräckligt nära.